mår bra annars? Nej, jag är lite dålig i magen nu, om jag ska vara ärlig. Och bilen går bra? Ja. Vad är planen för kvällen då? Planen för kvällen är att hyra moppe. Eller åka taxi. Något som får lite vind i håret i alla fall. Härligt. Let's wrap it up. Are done, keeping it on till the day stays strong, rolling till the nighttime blazes on. All along I keep singing my song. I say this phase is always. Sometimes I get so crazy, but just know that I'll always stay. 'Cause all my life